Vad är det här? Vad är det här? Ja, jag ser lite vad det är. Kolla, vad fan. Åh jäklar. Vad fasen är det här? Ja, då undrar ni säkert vad jag håller på med. Det här är en väska från min farsas farbror som har legat i ett förråd i 30 år. Plus, mer än 30 förmodligen. Jag vet inte vad den innehåller. Jag vet att det är fiskegrejer. Men han bodde på Åre. Och han dog för 40 år sedan och sånt där. Så jag tänkte jag skulle dela den här upplevelsen med er. Ballt va? Vi börjar. Så vi får upp den här också. Lättare sagt än gjort. Hopps, där gick den. Hemligt knep. Oj, sen var dammigt det här. Sådär. Jaha, vad är det här tror? Vi börjar med någon form av fiskeväska. Med galon insida här. Den är tom men... Nej, blyhagel. En blygrej. Jag gissar att det här har innehållit en del fisk kanske. Och så man gjorde uppe i fjällvärlden. Ja, inget som jag kommer att använda, men lite coolt ändå. Vad har vi sen då? Ja, det ligger ju ett spö här. Men det tror jag spar lite med. Likadant med rullen här. Jag tror det är en sån. Jajamän, det här. Vad har vi mer? En liten lodda. Ett gäng. Oj, en massa flugor. Ett gäng flugor. Ja, det är säkert något. Jag är ganska kass på flugfiske men alltså Europatolvan och jag är på den nivån. Red tag och sånt. Det här är säkert jättefina grejer. Vi kör vidare. Här. Bly. Bly och något AB Sportfiskedon i Göteborg. Lite blänke. Sänken. Rediga träkrokar och krokar. Ja. En myranbox. Rödingblänke. Safir. Att man kastar kanske här ett rödingblänke. Rockan. Ja, jag gissar det Åre. Det låter röding. Här. Aböask. Gud, vad fasen heter det här? Z-spinner. Fina grejer. Några flugor. Som spinnare. Häppsagliga. Gamla godbitar. Jeppspinnar från någonstans ifrån. Flera agliga. Någon liten plastfisk av något slag.
heter Ljungaspinnaren. Jaha. Saker som inte jag har koll alls på. Calico Cat, det känner jag i alla fall igen. Ser ut att vara något, inte hemgjort. Men spännande. Det var det. Någon metrev. Känns som någon bläckask, blyask. Det här var hemligt. Ännu mer hemligt. Inte så hemligt alls. Öljetter. Ja. Vilket antiklimax. Här var en låda. Svenska Konstindustrianstalten. Här är det alltså flug. Så här färdiga flug. Tafsar. Rockan imitation. 1975. Ja du, nog för att jag kan läsa skrivstil allt, men för koppelfiske på röding-öring, ja. Ja, vi märker vad det är inriktat på i alla fall. Nummer 4. Och här är stor krok. För stor fisk. Ja. Han kunde också drömma. Precis som en annan. Härligt. En klassiker. Djungelolja. Den här har några år på nacken. Funkar säkert fortfarande. En massa lina. Den har nog gjort sitt, va? Maxima faktiskt. Coolt. Flytta bort. Prima kvalitet. Abu Flamingo. Med någon rödingkrok på. $1,95. Det var tidigare där. Växåsbuljong. Här har vi balanspirkar av något slag. Olika modegenrer. En liten lapp. Harrpirkar. Egen tillverkning. Härligt. Abusvängsta. Här har nog flamingot legat. Här ligger något annat just nu. För havsfiske. Helt klart. Ja, det är klart. Det är inte så långt över kanske till Norge där uppe. Ja, rediga doningar. Någon form av lina, flätar, for heavy fishing, Texco, made by, ja, franskt, I don't know. Det här finns ju lite att ta av alltså. Tafsar, skulle själv inte förvara dem på det sättet, men olika lekande. Coolt. Flärpar. Härligt. Hörrni, Team Atom. Det är bara att hojta till. Jag har ett helt gäng här som ni kan få köpa dyrt.
och ja, hederliga monsterkrokar. Sen är det inte så kul här. Kastkulor med någon form av styrfena. Linor. Grova linor. Och ett gäng kastkulor. Nylonlina. Någon form av flöte. Ytterligare form av något som ska bli flöte. Här har vi grejer. Jag gissar att det är någon form av hemgjorda rödingblänken. Ganska lätt var det där. Här är väl något mer i atomvariant. Ja. Hemgjort. Något som heter Aten. Ja, annars hemgjort. Känns röding, lång väg. Och abborren var väl den lilla där. Det blir lite remmar. Här, vad är det för spännande då? Här var det gädddrag. Vad kan det här vara? Hemmagjorda atomkopior. Och något lite mer avlångt. Funkar säkert. Här var någon sån här balanspirksvariant igen. Coolt. Och någon... Den här formen har jag sett någonstans. Ja, också något hemmagjort. Funkar säkert alldeles utmärkt det här med. En till atomkopia. Här var en sån där också. Det här verkar illa de där. Vad har vi kvar? Ett lätt drag. Väldigt lätt. Det är säkert utmärkt att fiska med in i en grund vassvik. Och här är också någon mörtblänk atomvariant. Ja, och en till sån där. Härligt! Smart förvaring. Jag gissar här tackeltillverkargrejer. Tafsar. Här var det mer flugor. Här Edvard Forsberg. Ja, vad är så han hette? Edvard Forsberg. Lite coolt. Det här kortet är från min farmor. Det har han använt till att köra flugor på. Det var ballt. Bryne. Alltid bra. Ska finnas i varje seriös fiskares väska. Ja, den som inte vet vad det här är, den har missat grundkurs 1A. Här är pimpelspön. Här var det homemade. Med små rödingupphängare. Jäklar, här var man rädd om prylarna. Ja, det här är någon PB står det. Det är någon form av atomkopior där också. Det var den. Vad är det här idag? Här var det färska fina saker. Abu Rauto. Ja, här var det riktiga rödingprylar, helt klart. Fint var kvalitet i gummisnodan på den tiden. Håller fortfarande.
Så. Ja. Vad är det här? Vad är det här? Sambu. A lure for fishing and fun. Every tackle box should have one. Start the season right. Let Sambu wake up the big ones. Bass, pike, pickerel, walleyes, and all game fish. Cast Sambu first. He's a teaser. Ja, jag ser lite vad det är. Kolla, vad fan. Jäklar. Vad fasen är det här? Ja, jag gissar att den ser väldigt ofiskad ut. Så det här är väl något för andra grejer. Ja, Sambu. Fasen vad coolt. The Gloom Killer. Ja. Här måste man in och googla på. Är det någon som vet något om den här så skriv gärna ner i kommentarerna. Nu. Spöt. Börja med spöt. Stålspö. No name. Ja. Kan det vara 1,20. Nu. Vad kan det här vara? Vilken sorts rulle är det, tror jag? Jag ser att det står svängs där. En rekord 1800. Verkar funka. Coolt. Ja. Jag tror det var allt. Jag hoppas ni tyckte det här var lite kul. Det tyckte jag. Jag tänkte väl kanske skulle man ta och provfiska med de här prylarna. Det vore ju rätt coolt. Vi får se. Men om det blir så ta och prenumerera och klicka och allt som ni ska göra. Så får vi se om det blir en fortsättning på det här. Skriv gärna i kommentarerna också om ni vill att det ska bli något mer av det här. Bra. Ha det gott. Tack, hej.